så säger jag hej till panelen. God morgon. Hej. God morgon. Roger, Margret och Ann. Gott nytt år och fortsättning. Jag är lite sådär småupphetsad. Du är min första lördag här för året. Hur känns det? Det känns pirrigt. Nej, det känns bra. Och framförallt med sån här kanonpanel så känner jag mig så trygg som gatan. Mm. Har ni haft fint jullov? Om ni har haft underbart. Något? Ja, verkligen. Ätit mest hela tiden. Det är bra. Får man ha en sån här tjockiskudde här? Ja, det får man ha. Precis. Det är både mysigt och så kan du välja bilringarna. Jag har haft så bra. Jag har varit i Kenya och Åre. Så det... Oj, oj, oj. Elefanter och skidor. Ja, här slår man på stort. Ja, nu är det sötvattensbröd. Dagarna slutar sen. Nu blir det bröd och vatten. Alltså, jag är lite nyfiken. Vi ägnade ju stora delar av december, tycker jag, åt att summera 2016, som var ett konstigt och kaotiskt år på många sätt. Men nu vill jag veta lite grann hur ert 2017 kan se ut. Eller hur vill ni att det ska se ut, till exempel? Eller inte till exempel, hur vill Roger att 2017 ska bli? Jag vill att det ska bli... Alltså mitt? Ja. Jaha, det har jag inte tänkt på. Jag har ju varit ledig länge, nu börjar jag jobba på måndag. Så att det kommer att bli en rivstart för mig. Det hade jag inte funderat så mycket på. Nej, men så här, ni får berätta precis vad ni vill om 2017, om vi säger så. Jag hoppas ju att vi kommer att bli positivt överraskade av Donald Trump. Det hoppas jag. Oj. Ja, nej, men alltså, man vet ju inte. Han verkar ju vara helt labil, den gubben. Så att det kan ju lika väl gå åt ett bra håll faktiskt. Mm. Att han fattar en del bra beslut också. Sen så tror jag att det här kan vara året när vi liksom lägger Pokémon Go bakom oss. Ja. Jag tycker redan det har avtagit en del faktiskt. Ja, lite grann faktiskt. Det har blåst över lite. Och sen tror jag kanske också att det kan vara året när vi släpper Facebook lite grann. Ja, okay. Jag testade att ta bort appen ur min mobil förra helgen när jag var i stugan. Ja, det var skitjobbigt, men det gick. Men nu har de lurat tillbaka mig med så här, vi bryr oss om det än. Och så visar de minnen varje dag. Åh, titta vad gulliga de var. Ja. Men vad är det då som får dig att hoppas och tro detta då, just med Facebook? Nej, men jag tänker bara att det har varit så mycket prat om bluffartiklar och hur opinionen påverkas. Och att vi kanske börjar tänka lite mer självständigt i år och inte delar en massa dynga hit och dit. Jag hörde om en app där man, som är som Facebook, där man bara får ha 20 vänner. Oj. Det tror jag kan komma. Ja. Att man liksom, nu är det kvalitet framför kvantitet. Jag tror också att någonting nytt, alltså jag sitter liksom och väntar på det. 2017 är året och jag tror också att vi kommer lämna Facebook. Jag tror redan att det är så att unga människor, alltså jag tänker under 20, faktiskt inte är på Facebook. Ja, men de håller på med annat. Ja, men precis. De är på andra ställen. Så jag tänker att det måste komma en ny grej. Alltså vad är det nya? Nu har vi Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, där liksom alla är hela tiden. Men jag är så nyfiken. Så här, var kommer vi vara härnäst? Det är det man ska sätta sig och utveckla nu, om man vill bli miljardär. Finns det verkligen utrymme för en spelare till? Men så det är det gör, för att jag tror att vi redan, som Roger är inne på, jag tror att redan är det så att folk har börjat lämna Facebook och ganska liten tillväxt i yngre generationer. Så att det finns ju utrymme att så här, fånga in folk, men jag vet inte så här, var det där... Nya är men det, där, det här att det ska vara små grupper, det tror jag också på. Men jag tror att man även behöver komplettera med den narcissistiska ådran. En like. Eller för idag var alla på julfest. I'm still alive, I'm still alive. Men jag tycker det är ganska intressant att du frågar oss hur ser ert nästa, eller 2017 nu? Och vi börjar direkt prata om sociala medier. Ja. Det är lite läskigt tycker jag. Ja, men det är där vi lever våra liv. Mm. Det vet jag inte. Och det kanske är det väl så att, eller jag känner väl lite så att 2017 är året och vi kanske slutar med det. Eller börjar liksom dra oss lite tillbaks. Jag tycker redan på Instagram nu förra året så var det ju alltså hälften av de största kontorna slutade ju. Alltså Justin Bieber, Kim Kardashian, alla de här. De liksom la av med det där och delade med sig. Så jag tänker att det kanske är begynnelsen av någon slags trend. Att det kommer till oss vanligare också att vi... Ja, men vi kanske tröttnar på att lägga upp bilder på allt vi gör. All right, sociala medier. Vad tänker du mer om 2017 då? Jag tänker bara på sociala medier. Jag skiter i allt. Jag är jätteuppdande. Men jag tänker också... Kanske inte så mycket att jag tror att Donald Trump kommer vara en positiv överraskning. Men jag tänker att året i stort kommer vara en positiv överraskning. Alltså, det kan ju inte bli sämre i alla fall än förra året. Men det var ju så mycket snack nu om att 2016 var det värsta året någonsin. Så att jag har så här ganska... Vad ska man säga? Jag har höga förväntningar på att det bara kan bli bättre nu. Mm.
Ann? Ja, men jag vill säga lite personlig. Ja, det, det ska du vara. Ja. Nej, men i taxin på vägen hit. Nej, men gud. Jag har varit uppe i fjällen nu. Nej, det blir inga fler barn. Jag kan inte sälja några på Blocket. Herregud, det är helt slut. Nej, men jag har känt en liten begynnande känsla av just det där att man vill liksom gå tillbaka, att man har så här fladdrat och syns och hört och tyckte att det var så viktigt. Jag känner mig lite sökande inför 2017. Jag känner så här, det kommer vara snällhetens år, men 2016 var ju katastrof av alla, men sen när jag fick mina minnen från Facebook, för de bryr sig om mig. Ja, just det. Då såg jag min statsbeteende, hade jag skrivit att gud, ingenting kan bli värre än 2015, bla bla bla. Jag tror att man så här kommer fokusera på den lilla världen. Jag är bjuden på väldigt många bröllop, vilket jag tycker är ganska signifikant. Att så här, nu kör vi, imorgon kan vi vara döda ungefär. Mm. Nu var det ganska hårt, men så här, nu firar vi livet och så här, tar hand om dem vi älskar. Och så där känner jag väldigt mycket. Att jag, så här, nu ska jag bli hemma, mamma och baka bullar. Det kommer ju inte ske. Men jag, har, jag känner det väldigt... Det finns bullspray. Gör det. Ja. Ja, nej, men jag tror att det kommer bli snällhetens år för de som kan. Mm. Mm. Det tycker jag låter bra. Sen så tänkte jag på, om man då, som du är inne på, att man liksom sluter sig, och du också, det här sluter sig i en mindre grupp på något sätt, eller sluter sig, men att man tyr sig till en mindre grupp. Det kan väl också, det är väl bra, men det kan väl också vara farligt i längden att man kanske inte bryr sig om det stora, så att säga. Ja. Det tror jag är svårt att undvika. Men jag tror att det är så redan. Alltså är det inte lite så att även om man har flera hundra vänner på Facebook exempelvis, så är det ju bara några man håller koll på, några som syns hela tiden och några man pratar med. Så det är ju aldrig så att man riktigt... Men så var det väl innan sociala medier också. Man hade ju sina vänner som är, tycker lite grann likadant. Och resten, resten pratar man ju inte med så mycket. Nej, men okej. Men jag tycker det låter bra. Vi hoppas att ni får rätt och att vi liksom bryr oss om varandra lite mer det här året. Men det finns inte så många... inte suttit här. Nej, det finns inte så mycket roligt att se fram emot. Jag tänkte så här, sportevenemang finns inte en enda. Det finns inget VM, inget OS, ingenting. Så att sånt brukar ena folket lite. Du ska få komma på min 40-årsfest i april. Wow. Ja! Då enar vi landet. Ja, då skulle få det. Slatan kommer. Ja.